åker på Vagnhärad. Vad sa du? En komplettering på ett badrum i Vagnhärad. Det är i stort sett allt som ska göras där. Du hänger med då? Ska jag hänga med? Ja, du hänger med. Aha. Jag jobbar som rörmokare i, hur ska man säga, jag börjar ju mer på svetssidan, så att jag har ju varit industrirörmokare först i mellan 10 och 15 år. Och sen 2001 eller 2 så konverterade jag över till vanligt rörmokeri då. Svanström så har jag jobbat i lite drygt 6 år. Håkan som chef tyckte jag är jättebra som chef. Alla har vi våra stunder och han är oftast glad, positiv. Jobbet idag är ju de att kapa av rör, snäkapa dem, få kort avstånd uppåt. Det funkar helt enkelt inte, man får göra om allting med avlopp och så vidare. Ja, att jobba med Alexander, han kommer att bli snygg en dag han också. Det är en fräsching om man säger så. Men det krävs mycket jobb där. Bara han vet vad han ska göra så fixar han det. Då är vi i Vagnhärad. Jag och Peo, vi ska komplettera ett badrum. Och det är tvättställ och det är WC-stolar och det är duschkabiner och det är hela faderullan. Så det är bara att köra på. Får se vad vi kan göra idag. Vi ska sätta upp ett, eller man säger kompletterat badrum. Och så ska vi sätta upp en duschvägg som ska gå hit ut. Och den ska vara vikbar så man kan vika upp den, så man kan få se för att det är ganska trångt här inne. Sen ska vi upp en handdukstork här, en liten sån här grej, en riktig snygging. Och sen blir det en jättekommod på 1,20. De enda vattenledningarna som kommer in i hela badrummet, de här två. Så, om vi lyfter på locket där, så har vi satt en sån här, och så kan den. Det här blir också en muff då, men då kör vi in den i röret. Ja. Det spelar ingen roll. Så kan vi göra. Men jag vill inte ha den mycket högre än så där inte. Okay. Det är lite grann säkerhetsaspekt. Därför att jag öppnar ledningarna. Jag funderar på om man går och drar igen den vattenbredan. Ja, du ska ha skridskorna med dig. Konståkningsskridskorna. Kallvatten. Som jag stänger av till varmvatten beredet. I och med att jag stänger av det så sjunker trycket på varmvattensidan. Ska vi ringa min kollega där uppe och ska vi se. Alexander Altiallonen. Ingen täckning. Får vi gå upp och spola. Det rinner fortfarande lika mycket. Ja, då gör vi så här. Stänger in så att vi drar ledningen därifrån. Så. Och så går du upp på höger sida av duschblandaren. Där vi har kallvatten. Ner sidan. Går den upp i blandaren där vi har varmvatten på vänster sida. Har du med nu? Ja. Den sidan upp. Den sidan upp. Vad står det på finska där? Den här Sivo Lösberg. Är det lätt som danska det där? Sådär, det där är bra. Och förbordar vi här. Så. Vi har monterat den här duschdörren, om man säger. Ett precisionsarbete. Det ska vara rakt och fint. Eller hur, Beo? Jag försöker samla ihop lite grann så Alex har till helgen. Mm. Ja. Det är liksom vad han får ta till helgen. Sen är det nog kanske en till som... Jag luktar på en spritrasa. Ja. 152,5. Hur fan kan man sätta ett sånt mått? Varför kan man inte ha 150? Allt får man måtta på här. 102. Rätt in i kaklet. Så, det räcker så. Det är svårt att hitta när man inte vet vad grejen finns. Jag letar efter en distansklammer. En sån här ska jag ha. Vadå? En distansklammer. Jag ska slå en knut på den här påsen så Peo hänger för upp påsen. Så.
Så där. Så att den klammer, den ska ju sitta ordentligt i väggen, att den inte ligger så här och slår. Så. Va? Jo, nu har vi monterat handdukstorken här. Jag hoppas det ser bra ut. Det här kommer ju inte vara ut så här. Det ska väl någon elektriker justera. Så det blir fint. Ja, nu har vi monterat handdukstorken. Och vi har monterat förberett vattenlås för tvättmaskin. Och nu ska vi börja installera kommoden. Rören ska upp. Kommoden ska plockas ihop. Får se hur mycket det har att göra med kommoden där. Men vi börjar med rören och gör det klart så. Sen kan vi plocka på kommoden sen efteråt. Nu tänker jag se vad han gör här, så att jag vet vad han ska. Ja, nu stänger PO vattnet. För att vi ska börja med rördragningen, då måste vi ha vattnet avstängt, för annars så sputar det vatten i hela badrummet när vi kopplar loss där. Nu har det avstängt. Så nu kör vi på. Det här är en pressmaskin och det här är en presskäft som man sätter i kopplingen här. Då trycker man på knappen och så pressar man. Så vi tar med kopplingen där. Jag brukar ta bort vreden på ventilerna. Det här vattnet går upp till toastolen. Och det här vattnet går till duschen, och då kan jag ju liksom, då får jag in den där varmvattenröret på undersidan då. Då blir det ju perfekt när jag kommer ut i duschen. Jag flottar ur alla delarna till kommoden och börjar sätta ihop kommoden. Halvvägs nu då med kommoden. Den ser ut lite som ett skelett där nu, men det går framåt kan man säga. Det går väl bra. Här är duschen. De inte fick en lite mer grejer i det. Det går framåt. Vi har börjat med rördragning och har börjat plocka ihop kommoden för handfaten. Nu ska jag börja ta den här jättestora blandaren och montera handfatet och montera blandaren i den. Den här från Italien, den här mössan. Den är av handklippt bäver, och sen är den sydd här bak i kvalitetsdygn, hela vägen upp. Och notera noga sömmen, vilken färg den har. Den är fin. Där ska toastolen sitta. Och då sätter vi en vinkel där, så. Och så ska röret upp. Så. Vi hade en kille som vi trodde kunde det här, men han kunde inte riktigt det. Så att det var väl allt från för små rör till kapat alla andra rör för kort där det ska komma upp ur golvet och liknande. Men nu börjar det bli ordning på torpet, som man säger. Ja, jag ska se bara att man fyller på vatten. Kallvatten var den undre här. Ja, precis. Så jag får dra upp så att kallvattnet blir den övre. Ja. Och så följer du ledningarna då, så vi säger kallvattnet är den övre, då får jag in han på höger sida, precis som man ska vara vid. Ja, det måste jag säga att det går väldigt fort. Jag trodde att det skulle ta minst en vecka, och nu är vi inne på en dag och två timmar. Och snart är det klart. Känner jag igen dig? Ja, jag vet inte så. Du kanske, du bor där uppe så? Ja, jag bor i Boden. Sen.
Jag har ju bott i Luleå, så. Men nu vet jag, sa han. YouTube! Det är där jag har sett det. Jag monterar handduksvärmare. Värmeelementet. Ibland när man inte har vatten, brinner radiatorer. Eller som folk säger i folkmun, vattenburna radiatorer. Så kan man sätta in en sån här liten grej. Det är en så kallad doppvärmare. Så man har ett värmeelement som man brukar ha i varmvattenberedare och liknande. Vi ska blanda glykol med vatten som vi ska fylla upp handduksvärmen med. En del antikorrosion glykol och en del vatten ger 2 liter. Och då håller det för 29, minus 29 grader. Så i med glykol. Där ska vara 2 liter. Jag kommer igång med häxblandningen som vi ska fylla på. Jag trodde vi skulle fixa det, men det var mer att göra än vad jag trodde någonsin. Jo, idag, ja, alltså någon gång kommer vi hinna bli klara. Men det är frågan om när, om vilken dag, vilket år. Ja. En lärling i Luleå, som var samma namn ungefär som jag, men vi stannade där och han frågade varför, eller hur gör ni när ni får så perfekt kant på silikonet? Det blir så snött, alltså det blir så snyggt. Jag sa ingenting åt honom, så att du får fråga chefen hur man gör. Och så var vi på restaurang då och käka restaurangramen, och så frågade han mannen då i frågan att hur gör ni när ni drar den här silikonranden så att ni får en sån snygg och så vidare. Då tittar chefen på honom och så säger han: I can tell you, but then I have to kill you. Men döda mig för fan, sa han då. Kungligt. Sista checken. Vi ser att det kommer varmvatten på rätt sidan. Jajamän. Och kallvatten på andra sidan. Funkar för. Sen tar vi tonen här. Kungligt. Perfekt. Mysig temperatur. Det här är så bra som det kan vara. Vi ska inte spola i takduschen i och med att platsättan inte har cirkulerat hörnen och sådär. Och där så blir det lite småsur på oss då. Men klart och betalt. Dusch, duschvägg, handduksvärmare, kommod med tvättställ, toalettstol och anslutning till tvättmaskin. Klart och betalt.